Hela min skärm. Så, det blir lite upprepning, men det är precis det som ni har snackat om här. Att realismen är, dels är den nära sammankopplad med industriella revolutionen. Det var mycket förändringar i samhället och att epoken kom som en motpol till romantikens förskönande ideal. Nu ville författarna framställa verkligheten så som det var, med liksom misär och slit och kanske liksom vardagen, om man säger. För det som händer under den här perioden är det att vi får en industriell och en social revolution. Människor flyttar från landet in till staden. Nu börjar sås frön till demokrati med allmän och lika rösträtt. Vi har kvinnorna som börjar kämpa för kvinnlig rösträtt bland annat. Vi har samtidigt väldigt stora klassskillnader. När det sker sådana här stora omvälvningar i samhället så leder det till att människor kommer i kläm. Och de rika blir kanske väldigt rika och de fattiga blir väldigt, väldigt fattiga. Och i Sverige bland annat och i andra delar av Europa också så har vi ju de här som kommer in till staden och kanske inte har något hem. De har dåliga förhållanden på arbetsplatsen, lätt att bli av med arbetet och sådär. Samtidigt så har vi författare som börjar skriva om olika idéer. De har påverkats av olika filosofer och idéer från upplysningen och franska revolutionen. Och det växer ur det här och växer ur de här politiska ideologierna fram. Vi har liberalism, vi har socialism och vi har konservatism. Samtidigt så börjar vi få fram de här folkrörelserna som kämpar mycket för de vanliga människornas rättigheter. Dels arbetarrörelsen som kämpar för arbetarnas rättigheter. Vi har kvinnorna som kämpar för kvinnornas rättigheter, kvinnorörelsen. Vi har ju bland annat då väckelserörelsen som handlar mycket om den religiösa tron. Om vi tittar lite på litteraturen så börjar böcker massproduceras på ett helt annat sätt mot vad det har gjort tidigare. Det finns ju fortfarande bokaffärer som säljer de här lite finare böckerna. Men vi börjar också få det som kallas för kiosklitteratur. Det blir väldigt populärt att läsa när man sitter på tåget. För tåget har ju börjat komma nu i och med industriella revolutionen. Så att den här lite billigare litteraturen börjar komma fram också. Det brukar kallas för kiosklitteratur. Den växer ju väldigt mycket under 1900-talet också. Väldigt mycket under 1900-talet. Man kämpar också mot censuren. I Sverige får vi bland annat Aftonbladet. Det tar ett tag innan Aftonbladet verkligen får slå igenom för att kungen sätter stopp för det här. Och sen så kommer det nyare Aftonbladet och sen kommer det Aftonbladet 2 och Aftonbladet 3. Och så sker det liksom en liten kamp däremellan, mellan Aftonbladet och Hjärta som han heter. Och kungen, tills kungen till slut ger upp och Aftonbladet får komma ut och bli en tidning. Vi har också en växande sekularisering. En sekularisering innebär den här gudstro och religiösa åskådningen har blivit mindre och mindre viktig. Kyrkan får mindre och mindre makt och det är färre personer som faktiskt ser sig som troende. Det är också viktigt under den här perioden. Och till det här så börjar det också växa ganska mycket litteratur och vetenskap och forskning som börjar ifrågasätta den här gudstron och vad ska man säga, det här hur världen kom till och med Adam och Eva och gamla och nya testamentet. Man börjar liksom ifrågasätta det här med vetenskap och bland annat då Darwin som kommer fram med det här. Med att ursäkta.
tron på att den starkaste i samhället eller starkaste i naturen överlever, att det är en kamp mellan olika arter i naturen hela tiden och att det är den starkaste som överlever. Och det här är ju någonting som sen också börjar överföras på samhället. Och det är då vi får det här som kallas för social darwinism. Det har egentligen ingenting med själva Darwin att göra, men hela den här tanken om att det är den starkaste som överlever, det appliceras lite på samhället, kopplas tätt ihop med nationalismen. Och vi får ju också de här imperialistiska tankarna som leder till stora kolonialism under slutet av 1800-talet. Vilket i klarspråk innebär att vi har länder i Europa som skapar kolonier i andra områden, exempelvis Asien och Afrika, på grund av att de anser sig bättre än andra människor. Och de vill också visa sig starka gentemot andra europeiska länder. Vi har ju det här med nationalismen, alltså kampen för sitt eget land och sådär. Och det kan man se väldigt mycket i romantiken. När vi pratar om romantiken så pratar du mycket om nationalism och hur det kunde synas i litteraturen där. Men det är det som liksom händer i samhället under 1800-talet och mot slutet av 1800-talet. Så det är bra att ha med det när man liksom tänker på det här. Till Amerika har jag också en liten bild på. Handlar ju mycket om att när det är de här stora klasskillnaderna och människor som kommer i kläm så har vi ju en väldigt stor migration. Folk flyttar väldigt mycket. Bland annat i Sverige så flyttar vi till Amerika en hel del. Många flyttar också till Danmark och Norge. Och på så sätt så sprids ju litteratur på det sättet också. Man kommer i kontakt med olika kulturer. Det jag tänkte att vi bara kan titta lite på här för att se tydligt hur det utvecklas genom de här epokerna, så har vi ju upplysningen som vi har pratat om lite längre tillbaka i kursen, 1700-talet främst. Och där kan man ju se att det är mycket det här med att man tar tilltro till personer som är högt uppsatta i samhället. Vi har den här aristokratin som sitter här i den här målningen. Och att det är mycket vetenskapsmän som börjar liksom slå igenom och att det inte är vem som helst som blir avmålad utan det är de fina i samhället. Romantiken har vi mycket, man hyllar naturskildringar, man vill gå ifrån det här med förnuft som vi kan se i den här bilden. Man börjar istället hylla naturen, förskönande. Och sen under realismen så har vi det här som ni har pratat om, vardagsgrejer. Målar av arbetare och det enkla, simpla livet. Man förskönar egentligen ingenting, utan man ser de här hemskheterna kan man säga. Eller vardagsproblemen och kämpandet. Om man tittar på realismens litteratur då, så har vi ju liksom redan varit inne på det här. Avbilda verkligheten som den är. Idag så kan man liksom stöta på det här att man försöker vara lite realistisk. Att man ska liksom se verkligheten för vad den ger. Inte försköna för mycket. Om man ville ta tag i samhällsdebatten igen, i liksom lite upplysningens anda. Så man gick tillbaka lite grann till upplysningens ideal. Men med utifrån de här mycket politiska ideologierna. Man skrev på olika sätt beroende på kanske vem i samhället det var som skrev. Nu var det inte längre förbehållet de övre samhällsklasserna att skriva och läsa och förbruka litteratur, utan nu var det mera utspritt över alla samhällsklasser. Man kan ändå fortfarande se lite spår av romantiken i det, för det är fortfarande en hel del drömmar och känslor, men det är på ändå ett vardagsplan. Det handlar ofta om att man kanske har en dröm som man vill kunna uppfylla och så vidare. Och ibland så lyckas de och ibland så slutar det lite sämre. För skulle man inte ha det, då blir det ganska tråkig litteratur och det har de väl insett lite grann här. Och det är ganska vanligt att skriva om det som händer inom hemmets fyra väggar. Om vi tittar lite på vad det finns för realister, författare som var stora under den här perioden, så har vi Balzac, Verne och Dickens. Balzac tillhörde den franska medelklassen.
Han var en tydlig, äkta realist och han drevs mycket av det här att belysa samhällets olika klasskillnader och olika, vad heter det, problem i samhället kan man säga. Och det gör han mycket i en bok som heter Pappa Goriot från 1835. Och jag har lagt in en liten länk på det i Padleten där som ni kan titta lite på. Det är faktiskt en elev på gymnasiet som belyser de här klasskillnaderna. Hur han gör det i den här boken. Och den handlar ju om då en person, Pappa Goriot, som är ganska rik, men han lägger alla sina pengar på sina döttrar och de utnyttjar honom för pengarna och de vill bara komma till honom när de ska få någonting, och sen så slutar det med att han blir väldigt utblottad och hamnar någonstans i samhällets undre värld, kan man väl säga. Han blir väldigt, väldigt fattig. Och det här, den här boken utspelar sig på ett pensionat. Och då är det liksom längst ner på bottenvåningen så är det det här fina. Det är mycket lyx och mycket flärd och så vidare. Och det ska ju belysa då överklassen i samhället. Sen när vi kommer mer och mer upp för våning i huset så blir det ju lägre kommer vi. Ja, du har läst den, Rania. Vad roligt! Vad tyckte du om den? I svenska 1? Ja, men vad kul. Märkte du det här med samhällsklasserna i boken? Ja, härligt. Inte din smak. Nej. Jag har själv inte läst hela, jag har bara läst en liten bit. Men det är ju ganska liksom, det är ju kopplat ändå mycket till realismen. Men det slutar liksom med att han befinner sig högst upp i huset och då är han tekniskt sett längst ner i samhället. Men vill man få en liten bild av det så kan man titta på den här lilla YouTube-klippet. Jättebra. Kul, Ronja, att du poängterade det. Vi har Van också. Han fascinerades mycket av uppfinningarna som kom under 1800-talet. Mycket de här tekniska uppfinningarna och det här lite upptäcktsresandet och kolonialismens tid. Så, för vi har ju, som jag sa, kolonialtiden under den här perioden. Det leder till att han blir mycket influerad utav det. Han skriver mycket äventyrsromaner, vackra kvinnor och modiga hjältar. Vi har bland annat en världsomsegling under havet och jorden runt på 80 dagar. Som är två kända verk utav Jules Verne. Så här kan man liksom se att olika författare plockar upp olika aspekter i den här under realismen eller avrealismen kan man säga. Vi har också Charles Dickens som är kanske en av de också väldigt kända realisterna. Han var själv från samhällets botten och började liksom klättra upp. Fick jobb på olika ställen och därifrån kom i kontakt här med skrivandet och började utvecklas ordentligt. Och sen kom att bli en väldigt respekterad och världskänd författare. Han är väldigt känd för att hans litteratur har karaktärer som påverkar läsaren väldigt mycket. Att man känner väldigt, väldigt mycket med de här karaktärerna. Kanske tycker man väldigt mycket om karaktären eller så tycker man väldigt illa om karaktären. Och det är ett sätt som Dickens var väldigt skicklig på att arbeta fram i sina texter. Kanske de mest kända böckerna är ju Oliver Twist och David Copperfield. Oliver Twist handlar ju om den här lilla pojken som växer upp i samhällets undervärld med tjuvar och så vidare. Klassamhället, klasskillnaderna belyses väldigt tydligt i den här också. David Copperfield är ju i det närmaste en lite självbiografisk utvecklingsroman där vi har den här personen som kommer från samhällets botten och börjar då klättra upp, gör det vi skulle vilja säga idag en klassresa kan man säga. Och hur personen då, karaktären utvecklas under tiden. Yes, jag tänkte att vi lite kort
ska titta på Oliver Twist. Är det någon av er som har läst Oliver Twist? Rulla vidare. Ska vi se. Om vi tittar lite på kvinnorna under realismen också, behöver vi belysa lite grann. Att kvinnornas ställning faktiskt försämras en hel del under industrialiseringen. Det blir väldigt mycket tydligt det här med att det är männen som ska jobba och tjäna pengar. Och kvinnorna från, speciellt i över- och medelklassen, att deras uppgift är att sitta hemma och sköta hushåll. De liksom saknar den här friheten att kunna gå ut och röra sig. Ofta så ska de sitta som små porslinsdockor hela dagarna. Och sen så är det mycket kopplat också till kvinnornas livsuppgift. Och det har vi pratat lite om i historia 1B-kursen. Det här med att kvinnornas uppgift var att skaffa barn. Och att uppfostra barnen och att sköta om hemmet. Och det var ju oftast en anledning till att argumentera varför kvinnorna inte skulle få rösträtt också. Men vi har personer som börjar, det börjar liksom koka ute i samhället hos kvinnorna. Vi har de här kvinnorörelserna, vi har författare som kämpar för kvinnans rättigheter, vi har debattörer som strider för kvinnornas rättigheter. Och här kan man faktiskt se att litteraturen påverkar samhället. För här har vi författare och debattörer som skriver om kvinnors rättigheter och försöker få kvinnorna att vara självständiga och liksom få den här friheten. Och det påverkar ju människorna i samhället. Så här ser vi hur litteraturen påverkar samhället också. Vi har några, snabbt några kvinnliga realister, systrarna Bronte, Charlotte, Emily och Anne. De byggde mycket upp låtsasvärldar under sin uppväxt och skrev väldigt mycket anteckningar. Och det här var väldigt användbart sen när de skrev litteratur och romaner. Det som är intressant i det här sammanhanget är att alla skrev under manliga pseudonymer. Just för att de inte kunde komma igenom som kvinnor, så då använder de manliga författarnamn för att kunna slå igenom. Bland annat har vi Charlotte Bronte som skrev Jane Eyre. Och där Jane Eyre handlar mycket om strävan efter självständighet för kvinnorna. Att man ska liksom, giftermål ska ske av kärlek och inte av att det ska vara ett krav. Och ett, ja, man ska liksom inte gifta sig bara för att man ska lösa sin situation och för att man ska slippa hamna på samhällets botten. Vi har också Fredrika Bremer som är en väldigt viktig kvinnlig realist. Hon hade själv en väldigt traditionell uppfostran, men hon började kämpa mycket för kvinnans rättigheter. Hon skrev bland annat Härta, där hon argumenterar för kvinnors självständighet och möjlighet till utbildning. Och hon var väldigt viktig för kvinnorörelsens kamp för kvinnornas rättigheter. Så vi kan liksom se den här strävan mot kvinnans självständighet och rättighet. Så här har vi olika författare som är med och påverkar samhället. Här ska vi se ett kort utdrag ur Jane Eyre från 1847. Jag gick igenom ett eldprov. Det som har hänt här, hörrni, det är att vi har den här Jane då. Hon har precis haft en man som har Mr. Rockster. Han har friat till henne, precis. Han vill att hon ska bli hans fru. Och då skriver hon så här. Jag gick igenom ett eldprov. En hand av glödande järn grep om mitt inre. Förfärliga stund, full av kamp, mörker och sveda. Ingen människa på jorden kunde begära att bli mer älskad än jag var. Och den som älskade mig fullständigt avgudade jag. Och ändå måste jag avstå från både kärleken och den dyrkade. Ett enda dystert ord sammanfattade min olidliga plikt. Bort. Jane, förstår du vad jag menar? Bara det löftet, jag vill bli er, Mr. Rockster. Mr. Rockster, jag vill inte bli er.
här ser man mycket det här med att hon argumenterar mycket för kvinnans självständighet och att inte gifta sig bara av plikt utan av kärlek. Men här också att kärleken kanske inte alltid är allt, utan för att om det är så att hon gifter sig med den här så kommer hon bli hans mer eller mindre personliga ägodel. Och det är det som hon någonstans argumenterar för att man ska komma ifrån. Det här att jag vill bli er. Nej, jag vill inte bli er. Jag vill vara med er, men jag vill inte vara er ägodel. Så här ser vi mycket. Kvinnans självständighet. Mm. Kort sammanfattning, hörni. Realismen, verklighetens rapportörer, som jag brukar kalla det för. Berätta om det som händer ofta innan hemmets fyra väggar. Nu ska jag lite kort också benämna naturalismen på 10 minuter. Och det här går fort, hörni. Naturalismen kom under 1870-talet och växte sig stark fram till 1890. Kulmen var någonstans på 1880-talet. Det som är viktigt att ha med är att naturalismen tillhör, det är som en slags undergrupp eller en stam eller en gren ur realismen. Så det kommer egentligen inte fram som en slags motpol, utan det blir en liten utveckling av realismen. Man kopplade återigen ganska mycket till vetenskapen igen, och vetenskapen blev en förebild. Att man skulle se romanen som en laboration och ett problem som skulle lösas. Och den här laborationen var ju oftast av människan. Man skulle liksom studera människan och hur människan agerar väldigt mycket. Hur påverkar miljön runt omkring? Vad finns det för temperament, känslor, sexualitet, våld och sjukdom ska det vara? Och till skillnad från realisterna så var naturalismens författare inte rädda för att ta i det obehagliga. För att realismen belyste det som hände i vardagen, men de var kanske lite rädda för de här riktigt känsliga ämnena. Men det var inte naturalismen, utan de tog det ett steg längre. Och man var oftast inspirerad av samhällets mörkare sidor. Det handlar mycket om tjuvar, mördare och prostituerade. Så att verkligen det här samhällets absoluta bottenskikt belyser man oftast. Eller kanske mycket så här moraliska dilemman. Kunde man titta på. Hur fungerade människan egentligen? Här har vi en typiskt naturalistisk konstverk. Här har vi inte bara längre samhällets vardag, utan vi har det. Det är liksom på gränsen nästan till det här obehagliga. Och det kan man ju se mycket med. Vi har det som nästan brinner, och man kan tänka sig förmodligen lite så här. Jag får lite associationer till död och skador och så vidare. Den här flickan ser ju fruktansvärt hemsk ut, om man säger så. Där har vi liksom naturalismen kontra realismen. Det obehagliga är man inte rädd för här. Några kända naturalister är bland annat Emil Zola, som har skrivit en bok som heter Teresa Rakim. Vi har också August Strindberg, så här kommer det här med August Strindberg in. Han har skrivit några dramer som är lite naturalistiska, bland annat Fröken Julie. Fröken Julie kommer vi prata om mer nästa vecka. Om ni har tittat på den här filmen Hej litteraturen, så pratar de ganska mycket om Dostojevskij och hans bok Brott och straff. Ser många som en tydlig naturalistisk bok. Det handlar ju om Raskolnikov som mördar en pantlånerska. Och han försöker ju lite i det här ta fram det här moraliska dilemmat att rättfärdiga ett mord om det kommer till ett högre syfte. Om det liksom kommer något gott ur det här, är det då okej att mörda? Och det är ganska tuffa tankar och tuffa liksom ämnen som behandlas. Typiskt för naturalisterna. Och sen har vi Gustave Flaubert som fransk författare, som bland annat har skrivit Madame Bovary, som också av många ses som en naturalistisk bok. Som handlar om
en karaktär vid namn Emma. Och hennes strävan och drömmar som liksom aldrig riktigt blir bra. Väldigt trevlig bok faktiskt. Speciell men bra. Och här ser vi en bild på Gustave Flaubert. Där har han en slags, ja, jag skulle vilja säga hjärna eller hjärta eller någonting sånt där. Men att han liksom, det handlar om det här med att dissekera verkligheten. Man inte bara reflekterar eller liksom berättar så som det är, utan man försöker verkligen gå in och förstå hur människan fungerar. Det, så kort var det om naturalismen. Men att det är en utveckling av realismen. Att det är i grunden samma tankar som realisterna har, men att man inte var rädd för att beröra de här känsliga och obehagliga ämnena. Där har vi skillnaden.